Sommarsnacket i FBK Play presenteras av Karlstad Energi och... Hej, Christer med personal här. Njut av sommaren. Handla i vår nätbutik, maxikarlstad.se. Det är både synd och... Du har varit här i två säsonger. Mm. Kan vi säga 1+1 eller? Ja. Någonstans. Ungefär. En bra en lite struligare. Ja. Det är nog en bra sammanfattning. Var det jobbigt i fjol? Ja, det blir det ju. Man har ju förberett sig en hel sommar och kommer den säsongen i ryggen och mycket positiva grejer som hade hänt i ens liv hockeymässigt då, med att få reda på att man ska vara kapten och egentligen bara dagarna innan så hade vi kommit överens om förlängning på kontraktet med 3 år till och liksom allt. Man har dukat att, bord. Ja, man ser att stjärna i linje så var det verkligen så, allt kändes jättebra och supermotiverad och så kommer det bakslaget med skadan egentligen första dagen vi samlas. Kände du direkt att fan, det här blir något? Nej, inte egentligen. Utan jag trodde mer att det var bara en lättare skada och bedömningen var att vi vilar här över helgen när vi var i Strömstad. Och du var på i första perioden? Ja, jag försökte känna, men så kunde jag inte knyta skridskorna inför andra perioden. Så då var det bara att kasta in handduken. Så därifrån så blev det rätt jobbigt med tanke på att jag inte visste vad jag hade framför mig. Första prognosen var ju ett par dagar, någon vecka vila och så är det good to go. Och efter det så blev det röntgenbilder och då var väl minnen rätt dystra. Och det var 4 månader av väldigt långt kämpande. Ja, och sen alla vi andra då. Hur är det med dig idag? Ja, precis. Är du klar imorgon? Alla gör ju det för att man bryr sig och alla vill så ju väl. Så det, men till någon punkt så blir det bara att man vill egentligen bara fly från verkligheten och och gå och lägga sig i det egentligen och vakna upp när det är bättre. Men det är det som är nackdelen med hockeyn, att det tillhör ju tyvärr skador. Och det gör att någon gång i karriären så måste man kämpa det igenom sig. Och i år var ett sånt år där det var olidligt med skador. Man får säga så på fel folk också. Ja. Väldigt mycket producerande människor. Ja, men det blev ju så. Det var väl inte förrän till slut. Vi hade full laguppställning någon gång under säsongen. Så för egen del så var det väldigt, väldigt jobbigt. Men alltså, samtidigt så får jag försöka vända till det. Och nyttigt, man lär sig saker och ting om en själv. Och den här nivån som man är på, att det hela tiden krävs att man lägger ner sin själ i det. Och tyckte ändå jag försökte hålla upp ett sken i att vara en bra lagkamrat och försökte vara drivande i saker och ting. Men det är svårt när inte kroppen tillåter en att vara en spelare som man vill och kan vara. Och sen då ska man försöka vara en ledare ute efter det också. Det kan tära på en. Jag tycker du gjorde ett väldigt bra jobb med att hålla in din mask när det var svårt. Måste ja, säga. Det är mer en frustration blir det. Liksom att man känner att man vill hjälpa till och man liksom vill vinna hockeymatcher, så det är så jäkla roligt att göra ihop och när man känner att man inte ens bidrar på den fronten då känner man sig otillräcklig. Och känner man sig till och med utanför en sån grej? Alltså... Ja, nej, inte utanför tror jag inte. Även om ingen skulle säga att ni är utanför, men det kan ju vara en egen känsla att fan, nu gjorde de det här jävligt bra, de gjorde det. Ja, i början var det ju så. Ja. I början blev det ju väldigt så här mycket lite fiskskålen, alltså glasskålen, man är lite utanför att titta in i allting man gör och sen tyckte jag väl att jag hade en rätt stor del med nära dialog med Johan och tränarstaben och Peter då i det sportsliga och även många då
ja, typ Johan Ryn och de här killarna som hade steppat in i min roll och var lagkapten och försökte pusha och guida och mer gilt med matnyttiga råd än att ni borde göra så här i powerplay eller så. Inte, ingen såna grej, utan mer bara objektivt försöka ge en blick ovanför isen och ändå känna sig delaktig i det, men det är ju på hockeyplanen man kanske gör sig bäst ändå. Ja, det är åtminstone därför du är. Ja, precis. Än så länge. Ja. Men det var ett stort steg, tycker du, att få ett C på bröstet? Nej. Nej. Inte stort är att man vet vad hockeyn, vad Färjestad och hockeyn betyder i Karlstad och Värmland. Så jättestort alltså. Det hade jag inte ens förväntat mig att det upprör och glädje så många människor på samma gång. Det är lika argt, det är lika glatt blir det på andra Ja, sidan. Det är ju så. Ja. Det är ju extremt passionerat, vilket är häftigt alltså, att få uppleva på så nära håll. Så ur den aspekten så hade jag inte förväntat mig det. Men i att vara kapten eller ha ett C på bröstet när man tar på sig matchtröjan, det påverkar ingenting. Jag tror jag är och kommer nog alltid vara samma person att på isen eller när vi spelar match eller träning, att man blir lite rörd i ansiktet och man står och skriker och gormar lite på de flesta som rör sig ute på de här 60x30 metrarna. Så det förändrar ingenting. Nej, det var rätt snack där att när du hade det lite tungt kom tillbaka, eftersom du var ju så långt efter alla andra. Att ta avancerat så blir det bättre, men det påverkar liksom inte. Nej, Peter frågade någon gång där om det tyngde mig, men det gjorde det aldrig, för jag hade aldrig fått kliva in i rollen än. Så det var ju bara egentligen samma. Sen när jag väl kom tillbaka så var det rätt naturligt, och jag frågade även Ryn om jag tycker att jag kom in och ta hans plats som han hade, ja, om man vill se det tillfälligt, men han var kapten i alla fall i början och det var ingenting mellan oss, utan det föll naturligt, och hade tränarna tyckt att det hade varit bästa för laget och för min egen skull att det var någon annan som skulle vara kapten, så då hade jag bara rättat in mig i ledet och antagligen varit samma person om inte än mer driven i att bevisa att jag är en ledare, och som sagt, det faller naturligt för mig, så det, ja, det där är bara nonsens egentligen. Ja. De ska gå efter den gamla devisen tredje gången gilt då. Nu går vi in på din tredje säsong här. Ja, precis. Efter sommaren. Och de flesta som jag har suttit så här och snackat med har en väldigt spännande trupp på gång. Mycket förväntan där ute på vad det här laget ska kunna åstadkomma. Vad tycker du om den nya mixen som in och ut? Ja, men det är ju... Det är egentligen som det alltid är i sommarmånaderna när man drar igång där i slutet på april, början på maj och här i juni. Det andas ju en extrem optimism i allt man gör. Det ser bra ut. Ja, precis. Och anspänningen hos spelarna är ju rätt avslappnat, och man har inte den här psykiska pressen på sig att leverera varannan kväll eller... beroende på hur resultatet går så lever man därefter, utan det är väldigt avslappnat. Så. Men om man tittar på de stenarna vi la i fjol och hur vi byggde laget i fjol med olika karaktärer och spelartyper, så tycker jag att vi har tagit rätt steg med att få in folk. Killar i rätt ålder som kanske inte är superstars i den här ligan, utan har en extrem utvecklingspotential som kan bli fallare, så kan det bli åt rätt håll, så kan det bli superbra med många spelare som har en offensiv skicklighet, men jag tror att grunden till deras skicklighet eller framgång ligger i ett hårt arbete och kan lyckas som ett lag. Ja. Vill jag tro så här. Ja, så. Någonstans så känns det här lagbygget som med facit i hand hur det förra året blev. Med några extrema poängtoppar. Så det här känns mer som en massa. Mm. På pappret. Men det är det jag tror som behövs kanske. Ja. Om man tittar lite med facit i hand från fjolåret, så starten vi hade var ju exceptionellt bra. Ja.
Där gör vi gärna om. Ja, mer än gärna, absolut. Poängskörden där vi hade i början och det spelet som egentligen bibehölls hela säsongen tycker jag är en superbra grund att starta på. Sen tror jag vi alla känner att vi måste rätta till vissa delar i spelet. Vi låg väldigt högt upp i insläppta mål och även vad man tillåter skotten komma ifrån idag där man mäter saker och ting mycket innanför sektorn som gör att sannolikheten för att man släpper in ett mål blir lite väl hög för att du ska kunna vinna matcher över tid. Med målvakt och ett försvarsspel som gör kanske att man vinner för dagen eller för några matcher i rad. Därav kan man lura sig själv lite och jag tror vi behöver bygga ett lite mer hållbart spel som gör att vi blir lite mer svårslagna och jobbigare att möta. Med den här offensiva spetsen, trubbigheten som gör att vi kanske har tre, fyra linjer som egentligen kan gå in och avgöra och väga upp för varandra när det är någon kedja eller några kedjor som inte riktigt får det att stämma för dagen. Så jag tror det måste vara lite vår melodi om vi ska kunna ta oss förbi topp 4-platsen. Imponerande. Över 52 matcher, då är det en fingervisning eller till och med hela handen i vad man var för typ av lag. Och då är vi topplag, men jag tror, ska vi ta oss förbi det kvartsfinalen som jag tror alla känner och vill, som vi hade kapacitet för i fjol och även i år, så tror jag vi måste ha ett mer hållbart spel, lite mer jobbigare att möta över hela banan. Ja. En slags tuffhet som är mycket mentalt, men även en sammansvetsad grupp där man förstår och är rätt synkade i sitt spel. Känns det inte lite så ändå på de som har kommit till och även de som kommer under våren? Jag har tänkt på Gurra och Rydahl och Linus och Johansson och Wisten. Det är ju spets, men det är ju enorma pannor också. Mm. Har vi saknat det, tycker du? Det är så svårt att jämföra så här tidigt på säsongen. Man har inte fått någon riktig... Om du ser hur de spelar i sina tidigare lag. Ja, men det tror jag nog. Det vill jag nog säga. Det är klart att... För även om det går tungt spelmässigt en match så måste du ju kunna jobba dig in tillbaka. Ja, men bidra. Grisa sig in tillbaka. Exakt. Och många matcher, merparten av säsongen ser ju egentligen ut så. Där det kanske inte riktigt flyter på eller rullar på. Eller du har liksom små skador på spelare och... vissa lag blir heta under korta perioder och då gäller det att kunna stå emot det och liksom ha den här hållbarheten i spelet med typ sådana karaktärer som du nämnde, så tror jag att det kommer göra att vi kommer kunna bli Är det grisigare? Ja, alltså grisigarehet med en slags offensiv spets, alltså när jag säger tuffhet, då är det liksom inte så mycket kanske behöva smälla på och spela liksom fysiskt eller tuffa till sig framför eget mål efter avblåsning eller offensiva målet, men mer bara att man ger sig aldrig riktigt, utan du kan få åka på en tackling, du ställer dig upp direkt och du har klubban på rätt ställe när du backcheckar och du ligger i skottlinjen och du täcker av och du vinner små dueller där du märker. Sånt kanske är svårt att se från läktaren, men sitter du i båset och du får en känsla att man hela tiden vinner mark på något sätt i spelet. Det psykologiska. Ja, precis. Så du känner att du tar lite hela tiden. Det blir psykologiskt också. Och har du redan då den kapaciteten med ett offensivt spel och en trygghet i sitt defensiva och den här mixen med en slags tuffhet i att aldrig ge upp liksom, utan hela tiden hänga i. Jag tror att du vinner så jäkla mycket i längden på det. Men du måste ju ha mött sådana motstånd själv att det spelar ingen roll vad vi gör, för det bara kommer. Ja, men alltså, det är klart, titta på Växjö då i år som vinner storstilat och värdiga mästare och liksom har ett hållbart spel. Om du tittar på deras laguppställning med deras spel, alltså de har ju den här slags tuffheten i att aldrig ge sig, utan det kanske ser halvknackigt ut i två perioder eller det liksom det ser inte riktigt ut som det synkar för dem, men så helt plötsligt så har de ändå hängt i och det är jämnt på resultatet och så helt plötsligt så får de det att stämma i två powerplay eller att de får ihop det i tredje med ett par byten från några kedjor och
Men hur bryts du ner som motståndare om du bara får det sköljer över dig hela nej, tiden? Nej, men det är omöjligt. Om du långa anfall, ja. Förstår jag. Och du kan inte slå till icing, nej. För du måste vara kvar. Hur länge sitter det där i en match då? Så att det händer i första perioden. Vi har ett tryck på 6-7 minuter kanske. Där kanske man kan få ett break i andra då och komma vidare. Men när det samma visa igen i andra, då, det tar ju på en. Och mm. I en serie då, där man möter ja, nytt motstånd varannan kväll, då kanske inte så mycket. För då kan man kolla på videon efter och bryta ner det och säga det här måste vi fixa till. Men i ett slutspelserie där du möter motståndare varannan dag, samma spelare som du ställde upp med ja. Gårdagen innan nästa dag igen. Och, ja, det går att scouta sönder varannan i slutspel för att du får ju det du får och, ja. och du vet ju vad du får. Liksom. Och den mentala aspekten då, där du vet hela tiden att de är lite starkare än oss, lite snabbare än oss och definitivt aldrig ger sig. Du vinner en sån serie om du inte skjuter ut dig själv. Ja. Jag tror att det är dit vi försöker sträva. Ja. Det är dit vi är på väg. Väldigt god väg. Med tränarstaben som har ett år på nacken. Peter ett år på nacken i sitt jobb också med att hitta rätt spelare och vad man vill ha för typ av karaktär och anda på laget. Och så vi som har varit nu i några år och känner liksom att vi är trygga med det vi vill bygga och vilket typ vi vill spela. Det var ett bra kvitto i fjol liksom. Hur vi vill spela och vad vi vill åstadkomma. Bara kan vi finjustera på vissa delar i vad vi vill åstadkomma och ta oss förbi och kunna gå långt i ett slutspel så tror jag att de nycklarna är de viktigaste för att få ta sig dit liksom. Vi pratade tidigare under säsongen om vi har vilat ganska mycket på vår historia här. Och historien har ändå tagit oss dit vi är idag. Men det är dags att kanske lägga ett litet skynke över den gamla historien och försöka skapa något nytt. Hur tänkte du där när du pratade om det där? Jag vet, vi snackade om det i mitten på säsongen någonstans att vi skulle bygga lite framåt. Nej, men så är det ju. Jag menar, det är så sjukt häftigt allt som Färjestad har åstadkommit med olika typer av legender. Det är bara att titta alla som hänger i taket och antal hur många mästerskap och finaler och alltihop. Och det tyder ju på att man har gjort många bra saker väldigt rätt under en väldigt lång tid. Mm. Med en kompetens med folk som är fantastiskt duktiga. Men om man tittar nu så är det ju inte, det är verkligen så många kvar som jobbar nära oss i alla fall i A-laget. Det är inte så många kvar från den generationen, den tiden eller så. Och många av oss spelare, jag är ju 80-talist åtminstone, vi har några till i laget som kanske är minst och man har vuxit upp med det, men många andra är ju 90-talister och även någon i år är det säkert någon 00 eller 01 som kommer upp och får chansen. Så de har ju haft andra spelare att titta efter och kanske inte kan identifiera sig så mycket med Greg Attussons mål i Globen liksom när han avgör SM-finalen eller, utan de kanske minns knappt att de minns lockoutåret 04-05 eller det kanske är sådana spelare än senare som de minns liksom. Så jag tror att man måste försöka hitta ett nytt sätt i att kunna identifiera sig med Färjestad BK. Och sättet som vi jobbar på nu är ju betydligt mycket mer modernare än alla de här titlarna som vann och med det sättet. Och på något sätt så måste man hela tiden vara i ständig rörelse. Alltså oavsett om du har motgång eller framgång så måste du hela tiden hitta nya sätt att kunna anpassa dig och bli bättre och bli ledande på sitt sätt, hur man vill ha den här karaktären och andan som vi pratade lite om tidigare i hur man vill bli framgångsrik. Det måste ju hela tiden vara så. Alltså även om man vinner så går det inte att stanna upp och slå sig på bröstet och ta emot alla ryggdunkningar, utan då måste du borra ner huvudet och jobba än hårdare och hitta nya sätt där du kan kunna liksom hitta en ny modell egentligen, för någon annan kommer ju härma den om du är längst fram i ledet. Så är det ju alltid. Och samma sak när du går tufft och du inte tycker riktigt att du hittar spelidén som passar oss eller fel spelare eller det kommer motgångar, då hjälper det inte att sitta i ett hörn och tycka synd om sig själv, utan då är det ju bara plocka upp sig själv igen och återigen borra ner huvudet för att få hitta ett sätt där man tror att det här kommer vi bli framgångsrika, så här vill vi att vårt lag ska se ut, så här vill vi att vi ska bete oss. Och då kan vi liksom inte titta bakåt, utan det är lite som en bil där framrutan är extremt stor. Du ser åt alla håll och vinklar och det är klart liksom.
Och backspegeln där uppe är väldigt, väldigt, väldigt liten. För att du ska kunna bara få en skymt, en glimt av vad som sker där bak. För det kan du inte riktigt påverka, men det som ligger framför dig har du enorm 100% i påverkan av vad som kommer ske. Och jag tror man måste tillämpa lite det, att vi får försöka titta framåt och minnas allt det där och försöka ta in och verkligen för egen del så är det ju en extrem stolthet i att ta på sig Färjestad-tröjan och veta vad folk tidigare generationer, tidigare upplagor har gjort. Det är ju en extrem stolthet. Och ja, du vet ju själv. Ja, familjen umgår som med Thomas Rönnqvist. Ja, precis. Också, så man har ju alltid hört historier och han har berättat. Och extremt god berättare då. Ja, verkligen. Han kan lägga på både dialekt och tonart. Så han är duktig på det. Men han kommer ju vara svårslagen och peta ner från den nummer ett så sätt. Men ja. Minnas det med stolthet och alltid kunna och alltid på något sätt egentligen bära upp det också och försöka man kanske omvandlar det till en energi istället för en börda då? Ja, det är ju förhoppningen. Mm. Givetvis alltså. Givetvis. Det är väl ingenting annat än att få upp en till sån här vimpel med svenska mästare 18-19. Ingenting annat. Nej. Det är därför vi sliter varje dag och vill bli bättre liksom och ja. Det är värt mycket när man väl står där med Lemat och en guldhjälm på huvudet och det är rätt enkelt då. Ja, då är livet ganska gött antar jag. Ja, och då minns du tillbaka till vad man har slitit och vad man har jobbat och även då kanske den här historien som finns i bakgrunden att liksom, man vill bli nämnd i en av de lagen också som lyckades göra det, absolut. Ja. Har vi en rimlig chans då, tycker du? Det tror jag. Ja. Eller tror ju, man nästan vet. Ja. Tittar man på vår laguppställning och med den mixen av människor som vi har att jobba med så är jag helt övertygad om att vi har en chans. Sen måste man även ta i aspekt och en viss ödmjukhet i att det är jäkligt tufft att gå hela vägen. Alltså. Mm. Andra lag rustar ju också. Ja, men det gör ju det och det är mycket som ska falla på plats i att även om man har ett bra lag eller man tycker man har mycket rätt saker på plats så det är skador som spelar in, det är, vilken motståndare får du, hur många matcher går du. Mm. Alltså det är mycket sånt som gör att det är små marginaler i slutändan som skiljer det åt. Alltså. Det är ju, titta finalen innan med Brynäs och HV. Liksom det är sjunde avgörande med övertid. Ett av de lagen har en superlyckad säsong. Den andra är... Ja, det var en okej säsong, men vi gick inte hela vägen. Och då skiljer det ett mål från att komma dit. Tuffa, ja, alltså. Men alltså det är ju det handlar om i slutändan och båda lagen har slitit lika mycket, spelat lika många matcher egentligen och så skiljer det ett mål i att kunna få liksom kröna det här och ha ett minne för livet, medan andra så är det kanske bara wow, det vill jag inte uppleva igen. Nej. Försäsongen drar igång snart. Mm? Med is. Försäsongen har hållit på sedan i maj. Men nu är det is på gång. Inte så mycket resor i år. I fjol var vi och kolla äpplen i Vinska och andra år har vi spelat COL och så vidare. Som spelare är det skönt och rent av och eller att man vill spela COL som föreningen vill, men om man ser det rent egoistiskt är det skönt att kanske bara ha en bussresa och match och sen vara på hemmaplan. Nej, jag tycker det är rätt roligt att göra någonting på försäsongen och få ett break och kanske svetsa samman lite. Ja. Så tycker jag ju CHL är grymt roligt. Först och främst så får du vara med grabbarna antagligen ett par dagar, någon vecka på resande fot. Och ja, det har ju något det också såklart. Ja, sen uppleva kanske en ny stad eller någon stad som du har varit i tidigare. Det är en annan kultur och ett annat levande som är häftigt att se, som man är privilegierad via hockeyspelare att få uppleva. Och sen då
också möta ett bra lag, en annan spelstil. Mm. Som vi pratade lite om tidigare med den här mentala tuffheten eller rent av tuffheten i att tjeckiska och tyska lag, det kanske är lite mer fysiskt, det tillåts lite mer. Och vår då SHLs typ av spelstil där du åker mycket skridskor och pressar överallt kanske inte alls passar sig mot ett tjeckiskt lag som är kontringsstarkt och väldigt starka framför eget mål. Kan vara nyttigt att möta och få känna på det och veta vad det innebär att spela internationell hockey. Ja. Men det är ju min personliga åsikt, tycker jag är kul. Men sen samtidigt så kanske det är skönt, det finns möjlighet i att kunna vara mycket kring Karlstad och förbereda sig inför säsongen och lägga en bra grund. Och det säger ju inte att man kan göra teambuilding-saker eller sätta samma gruppen även här på hemmaplan. Så. Men det är första gången som inte jag spelar utomlands på försäsongen, så det så blir kul att uppleva. Ja. Ja, det är nästan utomlands. Strömstad är nära Norge. Ja, precis. Koster. Koster, det är så långt västerut du kommer. Ja. Har du några egna mål inför kommande säsong? Det brukar alltid vara lite reserverad kring målsättningar och sådär, men min förhoppning är ju att vara skadefri. Det är där det börjar. Oh. Egentligen det så kan jag inte vara den hockeyspelaren jag vill vara. Nej. Så det spelar egentligen inte så mycket roll vilka mål jag sätter upp. Men jag har gjort allt jag kunnat för att vara den bästa formen som möjligen kan när vi samlas här i augusti. Ja. Så nej, sen alltså spela den bästa hockeyn. Njuta av tillvaron i att få spela hockey. Ha kul när jag kommer hit. Tävla, ge järnet, utmana varenda jäkel i laget i att vi ska trycka oss till det yttersta för att bli bättre inför morgondagen. Sen hela tiden ha den här siktet framåt och inte titta så mycket på sina egna fötter, var man går och sätter dem, utan en blick stadig framåt i att vara så väl förberedd i när det gäller som mest efter årsskiftet och kunna bidra med den typen av hockey som jag är skapt och duktig och vill spela. Och så förhoppningsvis vinna en jäkla massa hockeymatchen. I flagga. Ja, det hade varit kul. Det är, ja, hade det. Det är förbannat häftigt är det. Men är det en målbild som ni pratar om? Aktivt eller är det något som ni själv inte så här kanske? Tidigt tror jag, inte på säsongen. Nej. Så här under sommarmånaderna och såna grejer, men sen har man ju varit på lite olika lag. Vissa är det lite tabu och nästan jinxa i och våga prata om det. Och vissa lag är det väldigt öppet och försöka få fram en målbild och försöka få alla att förstå i vad det krävs och vad man måste göra för att ta sig dit. Och någonstans är det väl inget att hymla med dig med den här serien, så vill du vinna. Nej, men precis, alltså, jag tävlar ju för att vinna. Ja. Så det är därför jag håller på att spela hockey. Ja. Det är ju roligt som finns, så varför ska jag inte säga att jag vill vinna ett SM-guld? Det är ju klart jag vill. Sen är det en resa dit då? Ja, det är ju många spelare som står i vägen som man ska putta ner på resan dit. Och många hinder som kommer uppstå som inte ens går att förutse vad det innebär. Så. Men jag tror att om man pratar om det och med en ödmjukhet och en förståelse i vad det kommer innebära. Och sen en villighet i att kunna jobba för det. Varje dag. För på något sätt så, ja, det finns ju en tabell, men någonstans så räknas allt det man gör i skymundan, när inte folk ser och framförallt tillsammans det hårda jobbet. Lägger man ner det och när det väl ställs på sin spets, när man väl ska prestera och visa upp sig varannan kväll eller i slutspelet, så till slut så kommer du tycka att wow, det hade vi lite tur, eller wow, vad bra vi spelade den matchen, eller ja, fast det finns nog en grund till varför det studsar med oss just nu, eller varför vi är så himla duktiga för tillfället, eller ja, någonstans så tror jag att det summeras.
Och de som svarar, ju mer tränare desto mer tur har jag. Ja, det ligger lite i det. Det gör det absolut. Sen var väl det en individuell sport och allt hänger väl på han själv. Men därav så tror jag att... Själv inställningen är någonstans rätt. Ja, exakt. Och kan man då implementera det på 22 spelare som spelar varje kväll, så kan alla förstå det. Varför vi gör saker och ting. Då tror jag vi är en väldigt, väldigt god bit på vägen alltså. I den riktning vi vill vara också.